Yes, it's not as blonde anymore. No, I can imagine. She's recluse now. Yeah. Gone a little bit. She's tired of people, I think. Yeah, that's probably. The others make so much money. Don't know what to do. Yeah, I don't know what to do. Especially the guys. They have huge, they huge art collections. When you go to art museums, you can see them. Oh. Och för att man ska kunna spinna som hon gör där och göra tråd av det, så vill man att det ska vara ganska fluffigt. Det funkar ju inte om det är en massa lockar i. Så då måste man karda ullen så här först, för att den ska bli alldeles rak. Det är små kammat hår. Mm. Ja, det kan vara lite rakt. Om man har massa tovar i håret, då blir det ju jättesvårt att jobba med det. Så det är lite som att kamma ett fångstyr i hår här.